mountainbike-led Kemi, eller Kemi, i Högbobruk. Vacker bakgrund. Jag har gått en bit längs vattendrag. De håller sig väldigt mycket till naturliga stigar. Det är inte så mycket som är förbättrat, uppgrusat och så. Inte på de två lederna jag har sprungit i alla fall. Både för- och nackdelar med det. Bitvis kan jag tycka att den här svarta är så pass stökig så det blir, jag skulle säga, tråkig cykling. Titta där jag passerar nu till exempel, här. Ett sånt parti. Det är inget roligt med det här. Det blir ett svårt parti, en spång och så följs det upp av det där. Det är naturligtvis naturlig cykling. Så på den viset är det ju bra och roligt. Men min personliga åsikt är att man kunde ha gjort det här lite roligare. Men det kostar tid och pengar. Jaha, nu är jag inne och springer Mankan. Troligen uppkallad efter Magnus Palmberg. Alltid stark man. Vart veteranvärldsmästare 2014. Lillehammer. Men. Just nu har den gått ihop med den svarta jag sprang igår som heter Trimtex. Så de samkör lite grann här. Ja, och här borta, om jag minns rätt, så kommer det rätt så teknisk utförkörning förut av en 180 grader. Häng med! Ja, jag har kört snart hela Mankan. Och jag måste säga att av de tre svarta jag sprungit så tycker jag den här är roligast. Ganska mycket flow. Ser stigen bakom. Bakom mig här att det är inte jätteteknisk. Utan man kan ha med sig fart. Ha ganska roligt. Sen gick den ihop med Trimtex där borta och då märkte sig att det vart mer tekniskt. Så då de här tre skulle jag säga att Trimtex är nog den svåraste och jobbigaste jag har kört. Jag tror jag skulle ha kul på den här Mankan. Vem gillar inte Magnus Palmberg?